Ja, hej och välkomna till en ny omgång av Fyrklöverspelet. Programmet där ni kan vara med och vinna på era personnummer. Och det är ju väldigt enkelt. Skriv upp ett personnummer till exempel. Ha det framför er och se vilka sifferpar som kommer upp här ikväll på speltavlan. 20 sifferpar kommer upp och kan ni hitta era 5 sifferpar bland dem så kan ni vara med och tävla. Har ni till exempel personnummer 52 05 26 00 52 och 52 kommer upp här så markerar ni de 52 ni har då i personnumret. Och kommer 05 upp och 26 och 00 så markerar ni dem också. Då har ni fått ihop hela ert personnummer. Då kan ni vara med och tävla. Då ska ni ringa in till oss på telefonnummer 08 23 07 00 och svara på en fråga. Och den frågan den ska vi be att Git plocka fram. En kategori av fråga ska du ta fram. Självklart. Ja, det blir världen. Världenfråga, det har vi en sådan här. Och frågan ni ska svara på är, vilken svensk stad har smeknamnet Sundets Pärla? Vilken svensk stad har smeknamnet Sundets Pärla? Om ni kan svara på den frågan, har fått upp hela ett personnummer, ring in till oss på 08 23 07 00 och ni kan få vinna detta. Skidsemester för 4 i Branäs Alpincenter i Värmland, högsta backen söder om Åre. 5 liftar, gondol till toppen, skotrar, hästar. Branäs Alpincenter i Värmland, värd 8500. Skidsemester, ja det kanske inte skulle vara så dumt att få en sån. Håll ögonen öppna och öronen lika så och se vilka 20 sifferpar vi får upp här ikväll. Det är de rutor som träffas, de röda rutorna, det är de sifferparen som räknas. Är det klart att köra igång, Git? Absolut. Mm. Då gör vi det. Hej Eva, Bysing igen och Chadden Hellström. Får bara fråga dig innan vi börjar. Var har du fått ditt smeknamn Chadden ifrån? Det vet från Erik Maria Remak som har skrivit Västfronten inte ett nytt. Skämtar du? Nej, det finns en figur där som heter Chadden. Som var fixare åt de tyska trupperna som låg i skyttegravar. Och det här gjordes en film av en gång i tiden för länge sedan. Och en amerikansk komiker som heter Slim Somerville som gjorde den här Chadden. Och en bekant till mina föräldrar tyckte att jag var lik honom så han retade mig och kallade mig för Chadden. Och sen när jag skulle börja skriva behövde jag ha en signatur. Då tog jag den och sen blev det så småningom felstavat och sen är det Chadden. Så är det. Vilken grej. Ja. Och du Eva fick jag veta alldeles nyss utav det här. Du alltså reste runt med Chadden på turné. Alltså. Det är din första... Ja. Vi har suttit och pratat minnen här. Jag hade gjort lite tv och en krogshow med Bosse Parnevik. Men sen så åkte jag en hel sommar, 90 dagar på raken med Chaddens revy. Och på, det här var 60-talet, vet du, då var parkerna... Du vet, vallfärdades till parkerna. Det skulle inte gå idag för facket. Nej. Det kommer inte, den publiken kommer inte. Nej, så att det går nu. Nej, det är för mycket tv också. Jag tror vi hade något genomsnitt på mellan 2 000 och 3 000 personer. Ja. Alltså snitt. Ja, det är så otroligt. För mig var det nästan chock att möta en sån enorm publik varenda kväll. Nu måste vi spela. Ja, kul. Och reglerna är de samma som vanligt. 5 skepp finns det, ni vet. Vågrätta, lodrätta, som en kvadrat sådär. 1 poäng för träff, 1 poäng för rätt svar på fråga. Och 3 fyrklövrar är gömda. Får man extra poäng. Frågekategorierna är värdenfrågor. Naturfrågor, nöjesfrågor och blandade frågor. Och Eva, du får börja. Jag ska börja. Jag börjar med 25. Träff! Ser man på? En blandad fråga. Hamleys. Hamleys? Heter en affär i London som kan skryta med att vara världens största. Vad för någonting? Ja, det måste ju vara ett varuhus. Ja, ett varuhus med vad? Det är inte världens största varuhus. Ja, vad är det nu igen? Det är ett Hamleys sorts varuhus, ja, det är världens största. Ja, det är väl... Vad är det? Tiden gick ut. Leksaksaffär. Leksaker! Ligger på Regent Street. Chadden? Ja. 95. Åhåhå, fyrte över direkt. Och en värdenfråga. I vilken stad ligger världens största torg? Världens största torg? Jag vet inte. Sveriges största torg vet jag. Lidköping, men... Ja, jag tar det. Lidköping är fel. Det är Peking. Himmelska fridens torg. Eva? Nu är det jag. Förlåt. Förlåt mig. Jag ska nu läsa upp de 4 första sifferparen som ni där hemma kan använda av för att få upp ett personnummer. 91, 51, 95 och 25 är de 4 första. Nu Eva, får du. 38. Nej. 94.
67. Ref. Naturfråga. På vintern får hermelinen en vit päls med ett enda undantag. Den blir svart på ett ställe på kroppen. Var? Ja, det är väl på den där lilla svansen. Rätt. Ja. På svanstippen. Mm. Och då får du fortsätta. Då får jag fortsätta. Och då gäller det här. 31 då? Nej. Då säger jag 12. Träff. Nöjesfråga. Vem är yngst, Sheldon, i den berömda sångarfamiljen Jackson? Är det Janet eller Michael? Michael. Fel. Janet är det som är yngst. 09. Nej. De kan inte ligga ihop på det sättet. Jo, visst kan de göra det. Nej, de kan inte det. De kan inte ligga mot, bara hörn i hörn kan de ligga. Men inte mot varandra på det sättet. Som det, om det hade varit en röda nollid har det varit fel. Ja, jag chansar på 15. 15. Fel. Då, Eva. Mm. 13. Träff. Vilken konsonant är vanligast i svenskan? Konsonant? Mm. I svenska. Oh, vad kan det vara? Du får väl gissa på något då. Nu. P. Fel. N. N. 8,78%. Jaså, missa. Täcker den. 20. Och en värdenfråga. Nej, men du har sån röv. Fyrklöverchans igen. Vilken titel inom den katolska kyrkan ligger steget under påve? Ja, kardinal. Rätt. Nej, men vad du kan. Och vi har fått upp nya sifferpar. 13, 12, 20 och 67. Där kom 12 med som är decemberbarn. Kan alltså vara med än så länge. Ja, då chatten får du fortsätta. 59. 66. 22. 69. 54. 49. Ah, det var 23. Här låg en träff. Naturfråga. Vart beger sig storkarna då de flyttar från oss på hösten? Vart tar de vägen någonstans? Kring Nilen någonstans. Du får rätt för det. Till Afrika. Ja. Och du får fortsätta. Just det. Ja, hur ligger de här? Nu ska vi se här. Där ligger en sån. Där ligger en. Ja, det kan vara 08. Ja, träff! I USA är det Oscar man delar ut som belöning i filmbranschen. Men i vilket land delar man ut en Caesar? Jag vet inte, men jag... Du gissar på... Italien. Fel! Frankrike är det. Eva? Ja, då ska jag fortsätta. Då kan det vara en sån där kvadrat eller någonting sånt där. Jag tror jag tar 11. Nej. Jag har inte känsla för det där. 89. Ja. Det bör ju vara en blandad fråga. Kan påsken infalla i mars månad? Ja. Rätt. Och du får fortsätta. 72. Mm. En värdenfråga. Vad heter huvudstaden i Luxemburg? Jag tror han heter Luxemburg. Rätt. Och innan du fortsätter så ska jag läsa upp fyra nya sifferpar. 72, 89, 08 och 23. Där kom augusti med också som 08. Varsågod. Är det jag som fortsätter? Ja. Ja, vad ska vi ta då? 53. 21. 62. 88. 70. 79. 93. 98. Aha, fyrklöverchans. Där låg det. Var får man kork ifrån? Kork, ja. Man pratar ju om korkek. Rätt. Ja. Korkeken får man. Det är ju själva... vad heter det? Barken runt, barken, som ja, är själva korken man använder. Ja. Vi ska läsa upp de nya sifferparen. 02, 01... 98 och 81. Jag ska läsa om egentligen 02, 98, 01 och 81. Där kom januari och februari med. Då har vi ett skepp kvar. Hur är ställningen så långt? Ska vi se här.
Ja, det är ganska nära. Chadden 16, Eva 12. Då har du chans att gå om det skulle vara så här nu sista. Ja, du sa rätt på det så du får fortsätta. Jag tar 57. Mm. Hur? Ja. 61. 61 säger du. Då tar jag 48. Ja, där uppe låg det. Vem? Nej, men den har vi använt. Den lägger vi bort. Det var en nöjesfråga. Ja, det var det. I vilket land kan du bli road av den sorgmodiga fado-musiken? Fado-musiken, det låter orientaliskt. Nej, det är ju Afrika. Det är Afrika. Afrika. Det är fel svar. Portugal. Yes. Det kunde du säga. Fado. Har du varit fado, vad är det då? Fado, det är en svårmodig senamusik, tror jag. Är det senamusik? Något åt det hållet i alla fall. Ja, det visste inte jag. Nej, men nu ska vi se här. Det är liggande då, för det här med det är det inte. Det är stående, det kan man nästan räkna ut. Nej, det är det inte, va? Där uppe. Stående har du där. Ja. Det, två det kan vara ett stående, ja, men det kan det är... vara vilket som, ja. Mm. Nej, det kan bara vara ett vågrätt, va? Eftersom det är ett stopp där på 22. Ja, då tar jag 9-0. 90. Just det. Träff. Hur mycket blir 16 annas? 16 annas, jag tror det är 16... En rupie. Ja visst, en indisk rupie. Nej, men vad du kan så. Ja, har du varit på turné i Indien också? Nej, jag har inte varit där än. Är du storligen imponerad? Ja, du får fortsätta. 76. Nej. Ja, Eva, vad har du chansen här? Då kör vi 0-3-an där. 0-3-an, ja. En värdefråga. Vad heter skiljemyntet till den finska marken? Åh, vad heter den igen? Marka. Du vet vad skiljemynt är? Ja. Alltså småmynten ja, ja, men, till en mark. Ursäkta, vad heter mark och ja, det är så nära nu. Nej, men vad heter nu får du ett svar. Ja, nej, jag kommer inte på det. Jag kommer inte på Penny. Penny. Alltså, tänk på det, men jag tänkte att det är ett engelskt. Så nära du var. Peder. 43 då. Ja, dagens sista träff. Kryddblandningen curryn har fått sin gula färg av vad då? Det vet du ju väl. Nej, jag kan inte. Kan du? Ja, det är en blomma. Det är en ört som heter gurkmeja. Ja, en blomma. Tyvärr får du ingenting. Spelet är färdigt och vi har fått upp de sista sifferparen. 48, 90, 03 och 43. Där kom Mars med också. Ja, kan ni nu kombinera ihop några av dessa 20 sifferpar så att det kan bli ert personnummer. Så ring in till oss och svara på den här frågan. Vilken svensk stad har smeknamnet Sundets Pärla? På telefonnummer 08 23 07 00. Och då ska vi se, vem vann? Jo, det blev ju Chadden. Ja. Det blev 19-14. 19-14. Nej, det tycker jag inte alls. Det tycker jag. Medan ni får blommor och så ska jag gå över till den andra delen av våra fyrklöverspel, nämligen bildgåtan. Vill ni komma hit en lördag och tävla tillsammans med tre andra bildgåtevinnare om fina priser, en fin bil och en massa andra fina saker, så försök att svara på den här bildgåtan. Det är många som ringer in på den, så vi har infört en slutsiffra. Och dagens slutsiffra är 7. Har ni 7 i slutet av ert telefonnummer, ring in till oss på telefonnummer 020 78 0110. 020 78 0110 och försök att se om ni kan lösa den här bildgåtan som kommer nu. Personen drömde om en vit jul. Personens bästa kompis på film var Bob Hope. Personen var alla smörsångares pappa. Personen är känd för sina stora öron och sin lilla hatt. Ja, kan ni svara på den bildgåtan, ring in till oss på telefonnummer 020 78 0110 om ni har 7 som slutsiffra i er telefonnummer. Grattis till vinsten igen, får jag säga. Du har kvalificerat dig för final. Mm. Och trots din förlust så tror jag det kanske till och med så att du också kommer till final. För du har ju kan det vara möjligt? Kan vara möjligt. Vi får se vad som händer under veckan. Ja. Välkomna igen om ett par dagar i sådana fall. Ja. Och samma sak till er. Vi fortsätter imorgon igen som vanligt med fyrklöverspelet. Titta gärna då. Hej så länge.
fantastiskt.